Jag har, eller jag menar påskharen, har Jaha. varit här och gömt lite ägg. Och det finns ett ägg till varje person. Och ni ska hitta dem och de finns på området av er lokala GPS. Så gå inte utanför den när ni letar. För det kommer inte behövas. Hur Kan ser dock de finnas ut? i kanten i mitten. Ska jag bygga upp en sån? Det är ett ägg i en item frame. Ett turtle egg. Och sen så är det som ett fågelbo runt, så det är lite gult runt. Ah, okej. Okay. Men du sa att det fanns bara ett ägg per person. Ska man hitta sitt egna eller ska man hitta så många Nej. som möjligt? Du ska hitta bara ett åt dig själv. Okej, okay, så fort du hittar ett, då är du klar. Exakt, men ni får ju jättegärna gå tillsammans och liksom ha lite kul på vägen. Och när ni väl Nej, jag hittat tänker springa in sen. När ni väl hittat ett ägg så kommer ni och lämnar det till mig så ska ni få en belöning. Oh. Och den som hittar det först kommer även få en liten trofé. Och jag Så att det skulle blir jämnt. kunna ha en banner som jag sätter ut så att ni kan se att första ägget är hittat. Ja, just det. Ja, det är fan en Så smart jag grej. kan bara typ, om jag tar en typ sån där konstig bannergrej som redan har ett namn så slipper jag döpa den så att ni vet. Så när den blir synlig på kartan så är första ägget hittat. När ni ska ta ägget ur itemframen så kommer ni behöva ta sönder nästet runt, men det är helt okej, så kör bara på att ta bort. Okej. Okay. Det ska vara allt ni behöver veta, och har ni frågor så är det bara att ni kommer och frågar. Ja. Men ska vi leta nu eller efter Rättegång först tror jag. Ja, rättegång först, ja. Jag vill ju ha Lin Ja. här under rättegången. Jag tänker det kan ju vara gött om borgmästaren väl kommer in och att han är med på det där. Ja. Ja, han är ett vittne eller någonting. Ja, vill du prata? Ja. Jag har öppnat ett företag allesammans. I Så om företagshuset? ja, våning tre. Oh, vad betalar du om för rummet? vi har ju sagt att alla kostar gratis. Ja, men jag tänkte att det var ju till oss som liksom köpt bra det, men du har ju byggt det själv så jag tänkte att du kanske betalade den pris. Dubbel gratis. Dubbelgratis? Vad är dubbelt Ja. så billigt än vad vi andra fick det för? Va? Scam! Okej, i alla fall. Självklart vill vi att djuren i vår stad mår bra. Så det här är ett företag där ni kan anmäla djurplågeri. Som bör Oh. prövas i rätten. Åh, jävlar, har du rätt i det? Ja. Vill ni anmäla något form av djurplågeri så är det bara att åka upp till våning tre i kontorshuset. Tack för mig. Räknas Golki som ett djur? Vad fan? Alltså, han är Ja. fan vild Jag blir som ett djur jävligt alltså. abusad Han är alltså. en plåga. Ursäkta? Va? Borgmästaren då? Räknas borgmästaren som en kossa? Det är en bra fråga. Och ja, då räknas jag som en kanin. Vänta, räknas jag jag är som en sett hund? konstapel kanin. Ja, Hur du är en konstapel hund. kanin? Fast du är en människohund liknande. Du är bara ett Snapchat-filter. Snapchat-filter. Ja. Nej, det är okej. Okay. Man får Hon vara har en svans Snapchat-filter. också. Räknas jag som en gris? Är du en gris? Va? Jag är polis. Vad är du? Du är fan inte en gris, jävel. Jag är polis. Jaha! Polisgris! Nej, en potatis tror jag. Han räknas men Greenwolf som en skurk. Ja. Du sitter i fängelse ofta bara, så jag ser dig som den nya kategorin av människa liksom, och det är skurk. Oh, Greenwolf är den mest oskyldiga fången. Ja, exakt! Den mest oskyldiga wanted criminal. FBI is most wanted. Men, ja, kör vi äggjakten direkt då? Åh, oh, jäklar. Det kan vi. Kan. Det kan jag. Ska vi alla springa ihop? Det Eller ska vi borde dela vi inte upp oss i lag? Jag har väl lite för säget. Jag kommer bli en löpare som springer som en kossa iväg. Alltså. Ja, men jag vill inte springa ensam, men vi springer med mig. Ja, men springer du efter mig, då kommer jag fortfarande ta ägget som vi hittar. För att man ska ju ta ägget först. Och är man i en grupp, det försämrar ens chanser. Om man går i grupp så rekommenderar jag att den som ser ägget får det som ägg. Så det inte blir någon tjafs om det. Någon som får vara med i min grupp, om vi ja, ser ett ägg som så är det jag som får det.
Någon som vill vara med i grupp? Jag ska bara hämta saker. Jag tar inget. Du, Hibs. Ja? Vill du partner upp här? Jajamän. Ska vi köra 3-2-1 kör? Vänta, gå tillsammans. Sprain har gått iväg och hämtat någon grej. Du, jag vet vad det definitivt finns att tänka så. Har och jag hade varit chipsdips. Då vet jag vart jag hade gjort. Vänta, ska du hänga med mig, Kea? Ja. För att om vi hittar dig så går det egna att jag hittar det. En liten detalj. Nej, jag kommer hitta det. Ja, för fan. Ja. Jag hörde av postkaren att postkaren inte bryter sig in i människors hus utan bara gömmer ut i naturen. Har du hört någonting från postkaren ifall det är liksom i byn eller om man kan springa liksom till precis hörnet av kartan för att hitta? Det kan finnas överallt över hela kartan, hörde jag. Ja. Okay. Och kan vi början ha det blivit dag? Ja, vi kan bara sova. Så fort, kolla, så fort jag vaknar så får ni springa. Så fort jag vaknar så får ni springa. Okej. Okej. Vi kommer zombie-vakna. Nej, jag kan inte sova. Ja, aj, aj. Det är zombie-invasioner. De vill också ha äggen. De vill inte ha någon på oss. Hibs, då kör vi. Okej, fort på efter mig, alltså. Jag vet det här. Slå på klockan när vi börjar. Spring! Hitta ägget! Råna alla hus! Vart är alla ägg? Inte hemma hos mig. Är det ett ägg här? Nej. Åh, krypen har säkert ägg. Det känns som att hon borde ha lagt ett ägg nära sitt egna hus. Det är någon annan här. Åh nej. Den personen fuskar. Den personen fuskar så hårt. Det känns som att det borde vara lättare att hitta det om det är längre ifrån för att ingen har byggt någonting här. Men det känns också som att det är svårare på grund av att ingen har byggt någonting här. Varför kan jag inte parkoura? Men Emily är här, vafan, vad gör du? Vad gör du? Sluta slå mina ägg. Jag slutar leta ägg. Marcus. Jag tappar bort Marcus. Jag sprang med Marcus för att det skulle vara lättare att hitta ett ägg. Sen försvann han. Hur ser ägget ut? Det är sköldpaddsägg som ligger i ett bo med gula block, tror jag. Så det borde vara lätt att hitta eftersom det är gula block, men sen vet jag inte ifall det är så lätt. Hej! Jag blev av med min letkompis. Oh no. Vem var Marcus din letkompis? Ja, jag tappade bort honom. Ja, jag tappade bort dig också. Hej letkompis, du var för Savanna och tittade bort en stund. Ja, men du verkar ju partner upp med Emily så här. Hej Chips. Nej, jag trodde att du skulle springa åt det hållet. Jag hittade också ett ägg. Jag har aldrig hittat ägg och jag vet inte hur jag ska hitta ett ägg. Jag och Hibs var ju först då, va? Hej. Vill någon springa med mig eller något? Hej. En liten skum fråga, men om man tar med sig egen matlåda kan man värma den här. Vill du springa med mig? Jag vill springa med dig. För det var lite tråkigt att springa ensam. Ja. Jaha. Vart vill du dra? Nej, jag vet inte. Var kan ett ägg vara? Jag har ju redan hittat ett ägg, men... Jag tror inte jag kommer hitta ett ägg. Jag tänkte typ hitåt. Hit bort någonstans. Jaha. Jag vet inte ens hur det ser ut. Så jag har ingen aning. Jag förväntar mig en klump med gul konkret. Ja. Men då känns det som att det hade varit jättelätt att hitta. Ja, men exakt. Men när hittade du ägget? Jag och Hibs har hittat två ägg, men vi hittade ett i närheten av den där byn som är där borta någonstans. Och sen så hittar vi ett uppe vid snöbiomen, typ. Jaha, som ni inte tänker visa för någon. Ja, alltså vi hittar ju varsitt ägg var. Jaha, jag tror du pratade om att ni har hittat fyra. Jaha, nej, vi har bara hittat två. Och nej, här har det nog varit ett ägg. Vad tror du det? De ligger på vänta, det är bara någon som har sprungit här. Det är det. Det skulle väl vara gula block?
Ja, men just i alla fall där jag hittade mitt så satt det på ett spruce blank block. Aha. Även fast hon förklarar hur det såg i så vet jag inte hur det ser ut. Alltså det är typ en item frame med själva ägget i och så är det typ någon sån här coral grej så det ser typ ut som ett litet näste. Jaha. Hon sa gult block, var är du? Jag är här. Är du? Ska vi springa tillbaka och ifrågasätta? Var är vi? Det kan vi göra. Jag tänker vi kan ta och springa den här rutten typ så kan vi se om vi hittar något på vägen. Mm. Det tror jag kan vara skit. Hallå? Men galning här. Hej! Har ni hittat några äggen eller? Nej, det är helt värdelöst. Jag och Hibs har hittat två men jag och Kia har inte hittat något. Ja. Keep on trucking. Hej då. Va? Trucking? Ska vi springa till Chips? Ja, det kan vi göra. Det här är den svåraste. Det är syga, var är ägg? Jag hittade två ägg hittills, så vi går för det. Vadå hitta två ägg? Du skulle bara hitta ett. Ja, jag vet, men det blev tråkigt att hitta till. Men jag tog det aldrig. Så det är kvar. Var ligger det? Vill jag säga? Nej, men du måste hitta det. Nej, du måste hitta. Nej, men var ligger det? Okej, jag kan säga att det ligger... Vilka så här vädersträck det ligger åt. Och då är det southeast kartan. Okej, Kia, nu ska vi hitta ägg. Vi går. Nej, jag har inget mer, så det går för... Jag vet inte ens hur äggen ser ut, så det är, jag hade så här kunnat springa förbi ett helt. Kan nog sova? Leta efter någon kul. Det är ingen säng. Medan jag joinar er så har jag sett ett ägg från när vi har sprungit med. Har du sett ett ägg medan vi har sprungit? Ja. Då springer vi tillbaka. Du skojar, spray, din jäkel alltså. Vad gör du, spray? Jag bara går upp på trän. Försöker du visa vad det ligger? Där nere, Emilius. Marcus. Nej, absolut inte. Varför springer Marcus där och letar han efter ägg? Han var min äggletarkompis som dissar mig. Ja, nu följer jag efter Emelie efter honom. Men jag ser inget ägg. Sprain, ungefär var såg du ägget? Är det... Okej, okay. Det är mot Marcus och Emelie. Okej, okay, hej då. Okay. Jag ser inget. Ta ni oss in före dem. Och är det detta? Här är det. Åh, här är det! Så, jag hittade ett ägg. Ja, hittade ett ägg. Ja, nu springer vi tillbaka. Kan jag få lite mat av någon? Ja, här. Du får all mat. Får inte ens plocka upp det för du får så mycket mat. Wow, ägg! Wow! Serven. Inte så högt som man pratade förut. Du hittade ett ägg! Det här jag hade varit för det. Jag trodde det skulle ligga på ett block. Ligga på ett block? Jag letade efter en gul konkretblock. Oh no. Inte... Jag visste inte ens att ett nest fanns. I Minecraft. Så, oh, nej. Så det var helt omöjligt för mig att hitta utan hjälp. Oh no. Men jag har ägg nu. Kasta ägget på mig. Yay. Och tack att jag vann. Det var jättevärt. Jag visste inte ens hur det såg ut. Det var helt omöjligt för mig. Jag hade kunnat hålla på i flera dagar. Vilket hittade du? Var det det som var typ utanför här? Det vi nödde på talen. Det övergivna nederportalen. Ah, det är jättemånga som har varit där och letat. Ja, men jag tror det är jättemånga som inte ens vet att hur det ser ut. Det är bara en person kvar då. Emily. Mm, ska vi springa till henne? Jag gör det. Nu flexar jag med min diamant som jag har kämpat i evigheter för. Jo, jag hoppas att du tyckte det var kul i alla fall. Nej. Oh no. Det var asvårt. Ja. Här borta är alla.
Ja. Hejsan. Hejsan. Går det bra? Tjenare. Nej. Nej. Det tyckte jag om mig. Jag visste inte att du såg i. Så det var typ kamouflerat ner i marken. Vilken konversation var det ni hade innan ni kom hit? Att Kia hade svårt att hitta äggen för hon inte visste hur det såg ut. Hon letade efter ett gult block som stack upp ur marken. Ja, det gjorde jag också. Efter en glasring eller så här blommor. Alltså, ja, jag, typ jag tänkte hö i en ring och sen ägget, ja, i mitten. Jag tänkte glas i en jag ring. Jag tänkte dirt. Jag tänkte hö i en ring också. Ja, alla ja, tänkte på någonting i en ring. Ja, du sa att det skulle vara något gult blomsterkrans. Sa du typ gul blomsterkrans. Ja, det ser faktiskt ut. Du kunde sagt att det var en korall blå. Ja, men det var ju det jag sa förut. Du sa vattenblomma. Det var fan, det är ju samma grej. Nu samma grej. Det är ju en vattenblomma. Hur skulle jag veta vad en vattenblomma var? Jag sa ju att den dog ifall det inte var waterlogged. Ja, jag... men det gör väl vilken vattenblomma som helst. Ja, men bara... Lägg en fisk på marken så dör den också. Typa, nej, jag drar. Hejdå. Jag ska vara stolt över min diamant som jag kämpar för. Det finns 5 ägg kvar att hitta. Ja, va? Och jag hittar 5? Inte ett enda. Oh, no. Så bra går det för mig. Jag har faktiskt hittat ett hörnägg. Räknas det? Ja, och en hörna. Jag har hittat hela hörnan också. Ja. Men ska du fortsätta leta efter ditt ägg? Jag har väl inte så mycket val. Varför sniker du så här? Nej, ska du fortsätta leta efter ditt ägg? Nej, det ska jag. Jag är kort i verkligheten, så jag är van att bara titta upp på folk. Men shit, jag är 1,60 så du kan inte huka dig bredvid mig. Okej, okay, men då är jag faktiskt lite längre än dig. Precis. Jag är 2 centimeter längre än dig. Alltså. En lång. Ska vi leta efter det där jävla ägget? Jävlar, jag försvann på flocken. Evelyn. Jag var hur rädd som helst. Vad fan, varför drog ni på mig? Kia, Kia, Kia. Va? Kia. Va? Va? Det var elak. Men det var Prostans fel. Ja, menar jag. Yay. Det här är inte en ring med gult. Jo, det var jättering med gult. Det såg faktiskt ut som ett fågelbo. Alltså faktiskt. Visst gjorde det. Det var ju bara att någon sa att jag letade efter en sjöblomma och det förvirrade mig. Men! Det känns som att jag kastar onödigt mycket hat på någon nu. Här. Nej då. Vem var det som liksom kom och hjälpte till och letade när alla andra bara lämnade upp er igen? Det var inte du som hittade den. Alltså jag drar mig fan. Det här, min tid är inne nu. Ja, Marcus, du dissade mig innan. Var ju stick. Nej, det var du som dissade mig. Nej, du bara försvann. Jag tittade bort i 1 sekund och sen bara försvann. Ja, jag tittade bort i 1 sekund och så såg jag att ni två hade börjat leta. Och då tänkte jag, bara, hon bytte partner direkt när hon hittade någon annan. Jag tror du sprang det hållet. För det såg ut som du sprang åt det hållet. Så jag bara, ja men då springer vi åt det hållet. Då är äggjakten över. Ja. Om du typ Lind kommer in eller Roshi och sånt, då kan ju de också få leta efter ett ägg om de vill, så kan de få belöningen. Men det är bara idag som ni kan få hitta de nya, de som inte har hittat äggen. Nej, sluta slåss. Hallå, jag sitter där. Jag ligger här. Men spring, den där stolen slåss. Hörrni. Det är skönt. Hallå. Vad är det för jäkla massagekunde?